Välkommen till Biostock Studio på Medicon Village i Lund, där vi idag har med oss via länk Rickard Brånemark som är medgrundare och styrelseordförande i medicinteknikbolaget Integrum som då är världsledande inom skelettförankrade proteser eller osseointegration som det också kallas. Välkommen hit Rickard och tack för att du kunde komma idag. Tack så mycket, kul att vara här igen. Integrum har alltså avverkat en viktig milstolpe här nyligen och jag tänkte att vi går direkt in på det. I slutet av förra året så fick ni någonting som heter PMA utav amerikanska FDA, alltså amerikanska läkemedelsverket kan man säga. Vad betyder en PMA och vad betyder det för bolaget? Ja, PMA som sådan står ju för pre-market approval och det är ett tillstånd som man får av FDA innan man har rätt att gå ut på marknaden. Och USA är den största och viktigaste medtech-marknaden och ur ett sånt här regulatory eller godkännande perspektiv så är ju PMA det största man kan få. I Europa har vi ju CE-märkning, men PMA, det smäller nog betydligt högre. Vi hade ju tidigare någonting som hette HDE, eller Humanitarian Device Exempt. Speciellt undantagstillstånd, lite orphan drugs, eller kanske en PMA light. HDE betyder då att vår produkt var säker och att den kanske hade effekt. Men PMA visar nu att produkten är både säker och har den förväntade behandlingseffekten. För att säga någonting mer om detta så det här är ett arbete som vi påbörjade 2001. Och vår produkt är en helt ny typ av produkt som aldrig har funnits tidigare. Men även för vanliga PMA-ansökningar, den är kanske lite speciellt då, så är det ju normalt att man måste göra investeringar på minst 50 miljoner kronor i kliniska utvärderingar. Och över 100 miljoner kronor är ju inte alls ovanligt. Och ett PMA-godkännande nu, det betyder att nu kan vi aggressivt attackera den amerikanska marknaden. Så vi är väldigt stolta och nöjda med det här steget och en fantastisk prestation av bolaget och alla anställda som har jobbat oerhört under en lång tid. Förstår det. En lång process alltså som nu har nått sin fulländning kan man säga. Som du nämner, Integrum hade ju redan tidigare, alltså ni var egentligen det enda bolaget som hade en FDA-godkänd metod eller så här, metodprodukt som för just benförankrade proteser för att förse patienter med den här lösningen. Och om man ser, vilka är de mest konkreta nya fördelarna som ni uppnår med PMA-godkännande? Alltså det är många fördelar, men låt oss bryta ner det. Så en sak är ju att det tidigare godkännandet, HDE, det här PMA Light, det krävde ett etiskt godkännande på varje sjukhus. Det kallas för IRB eller IRB. Och det gjorde då att både sjukhus och betalningssystem, alltså sjukförsäkringssystemen i USA, har en tendens att betrakta det som en mer experimentell behandling. Och det gör ju då att det finns svårigheter när det gäller ersättning och också acceptansen för tekniken. Dessutom så fanns det vissa marknadsbegränsningar med HDE och vi fick inte lov att göra mer än 8000 behandlingar per år. Vilket kanske med tanke på de volymer vi har idag inte är ett problem, men med PMA finns det inga begränsningar. Just det. Och du nämner ju här just där möjligheterna att få försäkringsersättning, så kallad reimbursement, för den här typen av behandling. Så du menar att den möjligheten blir större med ett PMA-godkännande? Ja, definitivt. Jag skulle vilja säga att möjligheterna förbättras avsevärt. Idag så, och även fortsättningsvis kortsiktigt, så behöver behandlingen godkännas, om man säger case by case, alltså patient för patient.
Men med PMA så blir det långsiktigt betydligt lättare att få etablerade behandlingskoder som behövs för att skapa en etablerad ersättningsstruktur. Och vi kan dessutom skapa det underlag som behövs för att vi ska kunna gå till den reglerande instans i USA som hjälper att sätta ersättningsnivåer för det stora sjukförsäkringssystem som kallas Medicare, som är för alla pensionerade amerikaner. Så vi ser ju att här, nu börjar det verkligen öppna sig för att vi ska kunna få en ordentlig tillväxt. Just det. Och i USA så har ju ni har ett pågående samarbete där med Onkos Surgical. Och kan du berätta någonting om hur det fortskrider och även vilka så att säga implikationer det här nya godkännandet får för deras arbete? Ja, alltså, vi har någonting som vi kanske borde prata om, och det är liksom hur senaste året har varit och pandemin, och det har ju också stört uppstartningsarbetet i vårt med samarbetet med Onkos, i och med att när man inte kan åka ut till nya sjukhus och träffa dem lika enkelt. De virtuella mötena är väl bra, men de är inte riktigt lika kraftfulla som personliga möten. Så är det klart att det blir att påverka. Men Onkos har ju en väldigt stor erfarenhet att sälja avancerade implantatsystem. De fortsätter sin egen expansion av sin produktportfölj. Och idag så är de uppe och de har ungefär 70 stycken så kallade independent sales reps. Det är alltså återförsäljare. Man har ett speciellt system i USA. Och det fortsätter de att expandera. Men vår produkt har de ju inte tagit ut till hela det nätverket. De har ju fokuserat väldigt mycket på där de har en extra styrka och de har extra bra sales rep, eftersom det har krävts etiskt godkännande, mycket förhandling om ersättningsnivåer. Men med PMA så börjar de titta på om de ska kunna gå ut bredare i sitt nätverk. Just det, och där skulle det kunna få rätt stora konsekvenser, då kan man tänka sig, för tillväxten framåt. Om vi tittar utanför USA, det finns ju många marknader där ute också. Har ett amerikanskt FDA, alltså PMA-godkännande, har det några implikationer för resten av världen? Ja, det har det. Till exempel regulatoriskt så tittar ju Kina och Japan och övriga länder i Asien rätt mycket på vad FDA godkänner. Men vi ser att det kommer ha direkta återverkningar också på hur man betraktar vårt implantatsystem även i Europa. Jag har till exempel pratat med några läkare i England, där NHS, som är det nationella sjukförsäkringssystemet, de har inte godkänt någon produkt för normal ersättning i England. Men med PMA-godkännande så bedömer de att det kommer vara enklare att gå framåt. Så det är nog som så att det har ordentliga, det kommer underlätta våra processer överhuvudtaget. Och någonstans är det också som så att den här kvalitetsstämpeln som det ger, det är klart att den har en återverkan globalt. Just det. Och den här godkännandet, den här kvalitetsstämpeln, man säger, den fokuserar specifikt på en typ av applikation av den här lösningen. Om man säger det är amputation av benet ovan knät eller under knät. Du får rätta mig här om jag har fel. Finns det några, om man tittar utöver andra marknader, finns det andra indikationer som det här också gäller eller som det kan öppna upp nya möjligheter för? Ja, just precis vad du säger, så detta är ju amputationer ovanför knät, och det är också under så här begränsade indikationer att man är väsentligen frisk för övrigt och att man förlorar sitt ben vanligt på grund av en skada som trafikolycka eller, som de har en hel del i USA, krigsskador. Och det är precis som du säger, det är enklare att få ett PMA-godkännande på andra amputationsnivåer. Vi har ju sedan en tid en studie på överarmsamputerade tillsammans med militärsjukhuset i USA. Så det är väl det som ligger närmast i pipeline. Men
Man ska nog komma ihåg att få ett godkännande från FDA, det är aldrig enkelt. Men vi har ju visat att vi vet hur man gör. Just det. Och om man tar lite så här en större överblick. Ja, men Integrum har tillämpat den här tekniken under ganska många år nu. Och som du säger, arbetet med att få den här PMA-godkännandet har hållit på i väldigt många år kan man säga. Just nu har ni så att säga stärkt den, lite av den monopolsituation som ni ändå har på marknaden vad det gäller regulatoriska godkännanden. Och då undrar man lite grann, går utvecklingen mot att den här typen av avancerade proteser kan bli någon form av golden standard längre fram? Eller vad är din bedömning? Ja, min bedömning är väl det, men det är ju inte bara jag som delar den, utan om vi tar den ledande ortopedkirurgen i USA som är ansvarig på amerikanska försvaret och som dessutom arbetar på Johns Hopkins, så är det ju han som också gått ut publikt och sagt att det här kommer bli state of the art. Och de till och med skrivit en vetenskaplig artikel för att understryka det. Och någonstans så ser vi väl att det här kommer bli som vi nu kallar den dominanta designen för amputationsbehandling i framtiden. Och någonstans så är det klart att vi drar gärna en parallell till hur det har gått med löständer och sen för tandimplantat. Och om man tar någonting som ligger utanför medicinen så kan man väl säga knappt telefoner idag att alla har smartphones. Så det är väl det hållet det kommer att gå. Nu har vi lite snävare indikationer för vår behandling i dagsläget. Men inom de indikationerna så tror jag alla ser att det här är ett väldigt intressant behandlingsalternativ. Och förmodligen det som kommer bli det primära valet i fortsättningen. Och om man då ser till utmaningar, det finns ju alltid utmaningar, speciellt med att introducera nyheter inom medicinens värld. Men vilka ser du personligen som de största utmaningarna som Integrum måste övervinna för att få ett riktigt brett genomslag? Och bli då, istället för att, så att säga, bara vara en ledande aktör på marknaden, bli en dominant aktör? Ja, jag tror faktiskt att vi har gjort det. Jag tror att PMA var det stora genombrottet som vi behövde. Sen är det som så att det inte ens vår fantastiska produkt säljer sig själv. Så vad vi behöver göra nu är ett väldigt professionellt sälj- och marknadsarbete. Vi behöver jobba med de här ersättningssystemen. Men den stora biten är att få PMA-godkännande. Just det. Och om vi då pratar risker. Finns det någon risk, om man vill kalla det, för att Integrum i och med det här stora steget har seglat upp på de riktigt tunga aktörernas radar som ett kanske ännu hetare förvärvstarget? Hur ser du på den risken? Nej, alltså det finns inte en sån risk. Och jag kan ju säga det som jag har i kontrollerande position. Men det är klart att när man får ett PMA-godkännande så kommer de stora bolagen börja titta ordentligt på det här marknadssegmentet eller den här behandlingen. Men vi sitter ju rätt tryggt för att vår bedömning, och det är egentligen mer av en bedömning, bara titta på den tid som åtgår för att göra kliniska studier och få ett PMA-godkännande, så sitter vi ju lugnt och säkert i båten. Det kommer ta minst 5 år för någon av de stora aktörerna komma in på den amerikanska marknaden. Just det. Och om man tittar på du personligen, Rickard, är högst involverad operativt, no pun intended, men på flera plan här. Och du både övervakar och assisterar vid och utför de facto själv många av de här operationerna på patienter där man applicerar er teknologi. Hur ser din långsiktiga framtidsvision ut för Integrum idag? Ja, låt oss då bara ta en liten korrigering här. Så jag korrigerade ju Jenny där i TV4. Det är faktiskt inte som så att jag längre övervakar och deltar i de flesta operationer. Utan de flesta operationer sker utan att jag är fysiskt eller virtuellt på plats. Och vi har, tycker jag, etablerat ett bra träningsprogram, certifieringsprogram som i alla fall i denna fas klarar av den uppskalning vi behöver. Men det är klart att jag är ändå med på
på många bitar här. Alltså, den här behandlingen är ju, den är ju fantastisk på det sättet att patienterna blir så, så nöjda. Och det är i sig något oerhört att få vara med om. Men det skapar ju också en skyldighet att eftersom vi nu kan få människor att leva självständiga liv igen, att komma ur rullstol och kunna delta i sociala aktiviteter på ett normalt sätt, då har vi någon form av skyldighet att göra det som ligger utanför ett rent marknadsåtagande. Och det vill jag vara med och göra. Ja, det tycker jag låter hedervärt och bra. Jag skulle säga avslutningsvis här, med den här stora PMA-milstolpen avklarad, vad står högst på din önskelista nu vad det gäller nya milstolpar längre fram under det kommande året? Ja, alltså PMA visar ju då att implantat är säkert och ger den förväntade behandlingen. Och det är nog den stora milstolpen. Så nu är det tillväxt, men det är kontrollerad tillväxt. Det är väldigt, väldigt viktigt när man introducerar ny teknik att det görs korrekt så att allting fungerar och att inte få problem med konstigt gjorda operationer eller att rehabiliteringen inte sker under de noggrant kontrollerade former som vi har etablerat. Vi är ju också, och jag personligen är väldigt intresserad av forskning och utveckling. Jag vill att det här bolaget fortsatt ska behålla en ledande position inom R&D. Och vi har ju, om man tittar lite mer kortsiktigt, så är det som så att vi har produkter som man kallas för robotarmen, och vi har den här fantomsmärtbehandlingen i pipeline. Så åtminstone kortsiktigt så tycker jag att vi sitter väldigt säkert i båten att ha den ledande positionen. Men långsiktigt behöver vi kanske tänka ännu större. Och de samarbeten som vi nu har etablerat över hela världen, både i Europa och Sverige, men kanske framförallt i USA med Johns Hopkins och MIT, det tycker jag att det bådar gott. Ja, det är en otroligt spännande utveckling naturligtvis, och vi ser fram emot att få fortsätta följa den, och jag skulle också vilja önska lycka till nu framöver med den fortsatta expansionen. Tack så mycket, vi ser med tillförsikt framtiden an. Det låter bra. Tack så jättemycket för att du tog dig tid att vara med oss här idag. Tack så mycket.